Håkan här. Nu har vi kommit hem igen efter en föreläsningsresa igen. Vi var i Umeå igår kväll. Fantastiska människor vi fick träffa igen. Tack till alla ni som kom och var med oss. Och ett extra tack till dig Katarina som har hjälpt oss att fixa allt. Frågor som kommer ibland vid föreläsningar eller på annat sätt kan vara en, när det sprids en information ganska brett. Nu är det någon intervju som har gått ganska brett på nätet, så många delar. Och så i kommentarerna så kan det stå liksom att det är kontrollerad opposition. Så kan frågan bli liksom, vad tror jag om det? Jag har ingen aning om det faktiskt. Utan jag lyssnar och tar in information som jag tycker känns intressant. Och sen värderar jag den med allt annat jag har tagit in. Och för mig verkar det faktiskt vara så att det kan vara så att det finns de som medvetet undanhåller vissa saker och berättar om andra saker. Men det är ändå väldigt avslöjande och det tycker jag är bra. Sen kan det finnas olika orsaker varför man undanhåller vissa delar. Men för de som inte har sett igenom illusionen så spelar det inte den roll tycker jag. För om man börjar avslöja någonting och har bra på fötterna så att det blir en väldigt, väldigt stark berättelse, då kan det ju leda till att det blir fler som börjar och söker information. För börjar man och söker, då kommer man att hitta. För det finns enormt mycket information ute just nu. Så att om det är någon som är kontrollerad opposition eller inte, det är ingen aning. Jag vet att världen är galen, helt upp och ner. För det kan jag se själv, liksom i min egen verklighet. Det som kommer från skärmen, det kan jag ju inte bekräfta på annat sätt än att jag jämför det med all annan information som jag har fått. Och så får jag känna, känns det här rimligt, sannolikt, utifrån allt jag har tagit in. Och det som gör det tar jag emot, och gör inte det, då släpper jag det. Och ibland kommer information som, det här behöver jag kolla vidare på. Så då försöker jag hitta från ett annat håll. Så att jag lägger inte så mycket vikt i när de skriver i kommentarerna om det är kontrollerad opposition eller psyops eller något sånt där. Informationen är intressant och den är enligt mina öron så är den på något sätt avslöjande som gör att det kan få ännu fler att börja söka information på annat ställe än via mainstream, tv, radio, tidningar, så tycker jag det är bra information. För när man söker aktivt, då kommer man att hitta. Och idag finns det enormt mycket att hitta. Så tänker jag om det. Nästa gång vi är ute på den här föreläsningsresorna, då hamnar vi i Ånge. Och sen är vi på gång att åka till Söderhamn. Och för er som var med i Umeå, så är det redan en som har kontaktat oss och kommer att hjälpa oss att ordna en 2 dagars tappingkurs upp hos er. Så vi kommer tillbaks. Vi ska bara titta på ett datum. Håll koll på hemsidan så vet ni när det händer. Vi hörs vidare. Tjing!